Stillhetens yogas kroppens bön. Vi sträcker våra händer fram. Ställ dig i en god stående ställning. Fötterna är höftbrett isär och tårna pekar framåt. Du kan blunda. Känn efter inifrån att du står upprätt men avspänt. Ansiktet, axlarna och nacken är avslappnade. Fötterna är stadigt rotade i marken och hjässan är lyft mot skyarna. Vänd nu handflatorna framåt. Lyft armarna framvägen i höjd med axlarna och sträck ut händerna med fingertopparna lite neråt. Du får släppa allt du bär på. Kupa sedan händerna och för dem mot bröstkorgen i hjärtats område. Buga lite och titta på dem. De är som tomma skålar. Sträck armarna snett utåt med fingertopparna mot golvet. Rikta blicken uppåt. Böj övre ryggen lätt bakåt. Hjärtat öppnas. För ihop handflatorna framför bröstkorgen i tacksamhetsställning. Böj ryggen och nacken. Titta på händerna. För ner armarna och ställ dig upprätt men avspänt. Andas fritt. Vi lägger till de naturliga andningsriktningarna. Andas ut. Andas in medan du lyfter upp armarna och vänder handflattorna neråt. Andas ut när du kupar händerna och för dem mot bröstkorgen. Andas in när du sträcker armarna snett neråt och utåt, ta blicken uppåt. Och andas ut när du för ihop händerna i tacksamhetsställning. Släpp ner händerna, ställ dig upprätt och avspänt och andas fritt. Vi gör övningen 4 gånger till. Till orden i psalmbokens psalm 896, verserna 1, 4, 5 och 6. Mellan varje vers så stannar vi upp och andas fritt en liten stund. Andas ut. Vi sträcker våra händer fram som tomma skålar. Kom till oss Gud och ge oss liv från källor utanför vårt jag. Andas fritt. Låt våra händers nakna träd få blad och blomma. Låt våra liv få bära frukt till läkedom för andras sår. Andas fritt. Vi väntar efter smärtans vår, en nådens sommar, då sorg och glädje blir tillväxt med frukt vi själva inte ser. Andas fritt. Av nåd ditt skaparverk då sker i tomma händer. O Gud, all godhets källa kom, bo hos oss i vår fattigdom. Amen.